ikväll. Vi gör så att vi kikar på höjdpunkterna från den här aftonen i ABB Arena. Där det bara blev 3 mål. Ett av dem kom i första perioden genom Karlskrona. Fint samarbete mellan Riley Holtzapfel och Jesper Olofsson. 1-0 Karlskrona. Det var enda pucken som Lassinantti släppte förbi sig den här kvällen. Lassinantti som ju höll nollan senast mot Örebro. Och bara släpper en puck den här kvällen mot Karlskrona. Det tog 2 minuter innan Luleå samlade sig för en kvittering. Anton Hedman i huvudrollen får pucken till Craig Shearer som skickar iväg. Hedman plockar ner och vispar in 1-1. Kvittering för Luleå och 1-1 var också ställningen efter den första perioden. Shearer med passningspoäng till Hedmans mål. Och sen kommer då det som skulle bli segermålet redan i andra perioden. Sigalet. En puck som styrs in av Lukas Wallmark med minuten kvar av andra perioden. Passningspoäng där också för Anton Hedman. Men det är Lukas Wallmark som gör det matchavgörande målet för Luleå efter Sigalets skott. Och sen kunde ju Luleå kontrollera tredje perioden och spela av den relativt säkert. När det gäller skotten så var det 7-6 för Luleå i sista, 35-28 totalt sett för Karlskrona.